Välkommen till Europa, president Trump. Upptäck höjdpunkterna i Europa med hjälp av den här guiden. Här finns en massa tips på hur du kan få ut det bästa av din resa. För det är vägen som är mödan värd. Kommer du ihåg den där gången du kallade Belgien för en vacker stad? I själva verket är det ett land mitt i Västeuropa och EU-institutionernas hjärta. I mars var Belgien en av medarrangörerna till konferensen She Decides, som syftade till att samla in pengar som ett svar på det amerikanska beslutet att stoppa bistånd till utländska organisationer som stödjer abort. Det kanske låter bekant? Länderna som deltog samlade in miljoner för att trygga stöd till sexuell och reproduktiv hälsa för kvinnor runt om i världen. Det här medelhavslandet kommer att slå dig med häpnad. Inte bara tack vare det soliga klimatet, kusten och det vackra landskapet. Passa på att besöka Riace, en by i södra Italien. Samhället har fått en renässans tack vare att de har öppnat sina dörrar och hjälpt många flyktingar att hitta en tillflyktsort och ett arbete. Italien har likt många andra länder utmanats av migrationen, men Riace visar att allt är möjligt. Ta en seglats över kanalen från det kontinentala Europa till de brittiska öarna. Det är kanske svårt att tro, men i april var det första gången sedan den industriella revolutionen som Storbritannien inte behövde använda kol för sin elektricitet under ett helt dygn. Det är sant att Storbritannien har mycket att förbättra på klimatområdet, men åtminstone planeras det sista kolkraftverket att fasas ut till 2025. Här är något att fundera på, president Trump. Kan den särskilda relationen utökas till ett gemensamt krig mot kol? I Skandinavien i norra Europa ligger Sverige, en av våra toppdestinationer. Sverige är ett föregångsland i kampen mot klimatförändringarna. I februari tog regeringen fram en historisk klimatlag som ska göra Sverige helt koldioxidfritt fram till 2045. Unna dig lite tid för reflektion i Sverige. Ett bastubesök är det idealiska sättet att slappna av och tänka på konsekvenserna av den globala uppvärmningen. Du har varit ute på en lång resa, president Trump. Nu när resan närmar sig sitt slut och det är dags att återvända hem till USA, håller du inte med om att resande öppnar sinnen och berikar själen?